Andra halvlek här i Valhalla. Har vi också fått in ett sms till speakerbåset. Det är två killar som heter Andreas Eriksson och Kristoffer Edfeldt. De undrar när spelar Nord hemma nästa år. Och det kan jag berätta att det är den 1 mars mot Rosendal. Välkomna! Hey!
Förmiddagen.
15, 24. Hold on!
Viktor Granholm. Thank you.
Thank you.
2 minuter på kärnaste med 19, Alexander Alterberg. Thank you.